När vi pratar om antiken så tar vi ju med Mesopotamien och Egypten. Och det fanns ju fler folkslag. Fenicier och perser och sådär. Och ett centrum var ju Medelhavet. Men idag så ska vi prata om Grekland och Rom. Greker och romare var medvetna om arvet från tidigare civilisationer. Men de utvecklade också kulturarvet. Vad ser du framför dig när du hör antiken, Grekland och Rom? Ja, det är det mest statyer av kejsare och vackra kvinnor. Vet du om att grekiska och romerska statyer var målade i starka färger? Ja, jag har hört talas om det. Men det verkar nästan omöjligt att skriva om historien. Ja, de här vita skulpturerna har ju påverkat hela västerlandets historia. Och inte får de se ut som seriefigurer, eller hur? När man grävde fram skulpturer från antiken under renässansen så hade ju färgen försvunnit och skulpturerna var ju helt vita. Ja, vi har ju en del begrepp från Grekland som maraton och olympiska spel med mera. Ja, och tänk så många författare och filosofer som vi känner till namnet på och som har betytt och påverkat oss. Redan de gamla grekerna säger vi, som du vet. Ja, så har vi fått lära oss ju att vår civilisationsvagga stod i Grekland. Ja, men vi ska ju komma ihåg att det var bara väldigt få medborgare, det vill säga män, inte kvinnor och slavar som fick rösta. Kvinnorna hade ju sämre ställning här än i Mesopotamien och Egypten. Parthenon på Akropolis, det är ju själva urbilden för Greklands arkitektur. Ja, och de utvecklade en arkitektur med pelare och former. Och de kallades efter grekiska folkslag. Det var dorisk och jonisk och korintisk ordning. Ja, vi har som sagt fått grundformerna från tidigare kulturer. Men nu så fick många detaljer form som senare har använts och används än idag. Man framställde keramik väldigt tidigt. Och på motiv på vaser kan man se att de hade möbler, vilobäddar och taburetter. Och så hade de här stolen klismos. Ja, det är rätt häftigt att formen på den stolen har hängt med och finns fortfarande på vår köksstol här. Ja, via ampinen kan man säga. Ja, just det. Grekiska lerkärl fanns i många olika former. De kom till av praktiska skäl. Det var enkelt att greppa, att hålla i eller att hälla ur och så vidare. Romarna erövrade Grekland omkring 30 f.Kr. De kallade sitt styrelseskick republik, även om det mest handlade om envälde. Ja, vi kände ju många av de romerska kejsarna. Caesar, Augustus och Caligula. Och hans haltande farbror Claudius, som du minns från 70-talet. Serien där ormen slingrar sig över golvet. Ja, den skulle jag vilja se om. Jo, Horatius skrev att Rom hade visserligen besegrat Grekland, men att grekisk kultur i sin tur hade erövrat de okultiverade romarna. Ja, men det fanns också de som hyllade den kärva, så kallade oförstörda romerska kulturen. Man ville ha en stil som visade upp romersk makt. Och vi fick de hårda maskulina linjerna efter romarna. Och när legionerna inte krigade så fick de bygga broar, akvedukter och hamnar. Ja, man anlade ofattbara 300 000 kilometer stenlagd väg. Och många sådana här legionsbaser blev kända städer, till exempel Wien, Köln och York. Så småningom så blev det ju allt mer homogent i hela det romerska riket. Med samma typer av byggnader och husen och väggfräskor och mosaiker. Ja, även inomhus. Ja. Och inom arkitekturen så var bågen, kupolen och valvet väldigt typiska. Det kommer vi återse under senare stilar. De uppfann en ny uppfinning
för byggande, nämligen betong. Vi har ju fått veta mycket mer om hur man levde i Rom när man grävde ut Pompeji och Herculaneum på 1700-talet. Det var ju 2 städer som hade blivit helt begravda i ett vulkanutbrott år 79. Och där kan man få en ögonblicksbild utav hur det såg ut och hur det var i romarriket. Ja, jag var där för 5 år sedan. Vad var det som gjorde mest intryck? Ja, det var att man upplevde i de här fina villorna. Var de fina? Ja, de var fina med vackra golv och målningar på väggarna och så. Men man frapperades över att 80% av utrymmet var för familjen och 20% var för den stora tjänarstaben. Man upplevde verkligen klassamhället. Ja. Sen var det en lustig grej som frapperade mig, det var matställen. Det fanns matställen. Inte i hemmen alltså? Förlåt mig? Inte i hemmen? Nej, matställen på stan. Aha. Där kärlen bestod i urhuggna stenar dit folk kunde gå och köpa sig mat. Ja, och grekerna hade vinodlingar, men romarna spred vinet ut i sitt stora rike och anlade väldigt många berömda vindistrikt som Bordeaux, Rhône, Bourgogne och Mosel. Och i det väldiga riket så förekom ju olika hantverkstraditioner. Konsten att tillverka glas spreds ju ut i kolonierna. Och handeln var ju livlig med kelter och germaner. Det kommer vi in på mer när vi tar upp just kelter och germaner. Guldsmedskonsten stod väldigt högt. Och här är ett exempel till exempel på en kamé som är en graverad ädelsten, en så kallad gem. Man hade stor yrkesskicklighet och det var meningen att handens arbete skulle inte märkas. För då visade man att man behärskade både teknik och material. Men det kunde också bli lite opersonligt. Och i ytterområdena i Britannien och Gallien, där var hantverkarna mer uttrycksfulla faktiskt. Man kopierade från ett medium till ett annat. En målning kunde bli mosaik och en bronsskulptur kunde göras i marmor. Att kopiera grekiska skulpturer blev ett hantverk i sig. Ja, och man ser lite på romerska historien, under Trajanus, ungefär 100 efter Kristus, så var det romerska riket som allra störst. Och Hadrianus byggde försvarsmurar bland annat tvärs över Britannien. Och till slut var riket nästan som en enda stor fästning, men man kan fråga sig hur kunde det bli så stort? Romarna var ju skickliga organisatörer och krigare. Och en viktig orsak var ju att man integrerade sina motståndare istället för att kuva dem. Ja, så var det lättare att hålla samman riket på det sättet. Men sen så började en splittring med Konstantin, och när den sista kejsaren avsattes 476 så gick Västrom, som man säger ibland, gick under. Men Östrom däremot, Bysans, det levde kvar i över 1000 år. Och det finns ju många teorier om romarrikets undergång. Men efter det så uppkom ju nya maktcentra. Och både då i Konstantinopel men också i många kungadömen i Västeuropa. Ja, de såg ju sig som arvtagare till romarna, och deras lagar byggde ju på den romerska rätten. Och vet du att hela 33 nutida länder ingick i romarriket? Inte helt, men ja, delvis. Ja, det var nog ingen slump att just Romfördraget som inledde vägen till EU 1957. Nej. Det är ju det senaste försöket att skapa en europeisk enhet i stor skala. Rom kanske aldrig gick under, vi kanske lever i antiken än idag. Hur som helst så har ju klassicismen återkommit med jämna mellanrum i stilhistorien. Ja, du säger klassicism. Är det samma sak som klassisk? Nej, klassicism det är ju just när man går tillbaka till antikens Grekland och Rom. Klassisk är något annat.